Und der Arizina. Lindell sticker Edvardsen på det här sättet. Radetinas kommer med nästa löpning. Lika in på Edvardsen. Till Magnus Eriksson. Här, Viktor Edvardsen tvingar Jeff Ball till den där räddningen. Här har också en bra klubbpart. Jag tror Johansson som kom upp fort när han såg att det var problem och så täckte han av deras bort. Lindell med den långa bollen ut mot Radetinas. Edvardsen. Mycket plats för Piotr Johansson. Då kommer Djurgården 3 mot 1, 3 mot 2 ute på den hacket nu. Hur det ser ut på till och med. Radetinac gör det bra. Här är Findell. Johansson är utanför. Findell. Findell! Jätteräddning var det här. Ja, jättebra löpning av Azoro som öppnar upp. De där tillfällena så ska det vara att man spelat in till en egen spelare som har klarat av att kontrollera bollen. Det. Inte bara att bollen är där. Nej, flera gånger så har jag varit in och rullat till straffområdet. En situation mot Holmén. Får inte igenom bollen. Hela vägen ut till Wickheim. Wickheim. Finder. Mot Radetina som skickar in direkt. Och här då Emanuel Vann. Finder. Ut mot Gustav Wickheim. Så mycket boll involverad i mycket Djurgården. Findell avslutar i mål! Trodde jag, men vilken räddning också på Markakovic som... Findell ut mot Kornik då. Så lite yta här ute. Ja, och vid 3-0 då höll jag på att säga. Rasmus Schiller. Omringad av Hammarby-spelare. Rasmus Schiller löser det där på ett riktigt sätt vidare till Findell som sätter in i djupet mot Viktor Edvardsen. Edvardsen in i straffområdet. Anfallaren som här kan ta med sig bollen försöka ta sig förbi Joakim Lindner. Hittar in mot Hampus Findell och det är Djurgården! Jonas Eriksson tar emot, skickar in mot tien igen. Findell fångar upp. Hampus Findell! Yes! 2-0 för Djurgården! Djurgården kan skickligt spela sig ur det där. Vidare upp mot Sead Aksabanovic som plockar. Vatchen hinner upp den där bollen och drar bänken. Och det kan man väl förstå med tanke på att de är halvskadade. Och här kommer de inte hämta några poäng. Och här kommer det Edvardsen. Försöker hitta framåt Gigovic. Savanovic mot Findell som tar emot, lägger vidare för Joel Azoro. Och här Joel Azoro med en ny bra räddning från Kalle Joelsson. Ja, vad är det här för passningar? 1-0 för Djurgården. Tack och bort, säger Hampus Findell. Ja, det finns där vilken tvåfotare till Haksabanovic. En bra hemmabild. Pien vinner duellen. Ja, absolut inte hans där. Han har händerna på ryggen. Men nästa läge för Djurgården kan komma här. Wickheim. Övertalig offensivt straffområde. Ja, han har följt med upp hela vägen. Då är Djurgården övertaliga där möjligen. Och här!